The Baltic Sea, once teeming with herring, perch and pike. But now the fish are fewer. And the blame? It's falling on the usual suspects, the grey seal and the cormorant. Representatives of the large-scale trawling industry say it's climate change, eutrophication, and an increasing population of top predators. And even the sport fishermen point fingers. Cormorants and seals, they claim, are driving out the perch and the pike. Now government is acting. Havsmiljöförvaltningen och havsmiljöhänsynen behöver tydligare bli integrerade i fiskförvaltningen. Men även i förvaltningen av predatorer som säl och skarv. Hunting quotas have been increased. Seals and cormorants are to be shot in greater numbers. The justification? Science. But here's the twist. The researchers don't agree. Jaga säl med motivationen att man ska skydda fiskbestånden, det tycker jag är en helt falsk bild av hur naturen funkar. Att det fungerar inte så, och det tycker inte jag är bra. Conservationists are also critical of this strategy. Den här regeringen vi har idag har ju drivit säljakt som någonting som de kallar för ekosystembaserad havsförvaltning. Vi ska rädda fisk genom att skjuta säl. Och det här känns ju alldeles befängt. Det är ju våra aktiviteter, det vi har gjort mot ekosystemet som gör att vi har så dåliga bestånd av fisk i Östersjön som vi har idag. In Kalmar Strait, scientists from the Swedish Agricultural University dissect shot cormorants. And what do they find? Not a single perch, not a single pike, only sticklebacks, dozens of them. Bara spigg. Än så länge bara spigg. Bara spigg, ja. Vi har inte sett en tillstymmelse till något annat. Det är ju spigg. Could it be the explosion of sticklebacks came first and the cormorants followed? Det som man vet är att abborren har minskat i området och spiggen har ökat. Det är lite intressant att se hur, försöka få förståelse för hur skarven kommer in i bilden. Om det är så att skarvarna har bidragit till att abborren har minskat och spiggen har ökat, eller om det är så att skarvarna mer tar tillvara på det faktum att spiggen har ökat på grund av att abborren har minskat. Men det är inte säkert att abborren har minskat på grund av skarvarna alls. Is the predator really the cause or just a symptom? And what about the seals? We are told that they are too many. But today their numbers are only about half of what they were a century ago. And the cormorant, it's not an invader. It belongs here. It always has. So maybe it's time to ask, what are we really trying to fix? Do we want a healthy Baltic Sea or a Baltic Sea that only serves us? Kunskapsbaserad förvaltning som tar sin utgångspunkt i försiktighetsprincipen och att vi säkerställer att ekosystemen kan fortsätta leverera de ekosystemtjänster som är så viktiga för oss människor i vår verksamhet. Ett friskt hav är en förutsättning för vår långsiktiga konkurrenskraft och vårt välbefinnande, och välmående fiskbestånd bidrar till livsmedelsberedskapen och självförsörjningen. The balance is off, but shooting the seal or the cormorant may not restore it, because maybe, just maybe, we've been asking the wrong question all along. Nature doesn't work on blame, it works on balance.